En dag i sjöstaden. Oj, den här kameran är värdelös. Vi sätter upp fingrarna hela tiden. Här har vi varit hela tiden och suttit och läst om alla andra kändisar på Flashback. Och på alla, ja, och på alla bloggar. Mycket intressant. Och nu ska vi leva mammaliv och kolla du över och äter.